Hej och välkomna till en ny video. Idag spelar jag Disney-4-skapen Simdemo. Har inte gjort en video på länge. Det är för att jag inte har haft så mycket tid. Eller jag har haft en massa tid, men ja, har bara inte orkat. Ja, det. Så jag hade tänkt skapa den fulaste och den finaste simmen jag kan. Här kommer bli en fula som ni ser. Och så det är när jag varför inte trädde upp. Jag har ingen aning varför jag inte kunde träda upp något det här tidigare när det kom ut. Jag har inte känt för det kanske. Så kläderna måste jag ändra nu. Och såklart om man är fulaste. Varenda gång bara tröjor. Så den här stora kroppen. Med det där skobenen. Det här är Cole. Tid. Så nu ska vi skapa den finaste som möjligt. Och ja. Den här ska vara tuff. Stark det. Måste inte alltid vara det som står där uppe. Kanske ska jag fixa till något bättre här. Här passar det. Och här passar det. Ansiktet ska vara och håret ska vara så här. Så ja. Ska jag ge dig personligheter snart. Ska bara skriva den här killens namn. Sik. Och nu. Självsäker. Nej, inte självsäker. Han ska vara munter. Någonting. Och en nörd. Och så ska det vara natur. Konstälskare. Galen. Och självsäker. Och så här är det. Japp. Inte så lång video idag, men
Ja. Gjorde en video i alla fall. Så det var allt för idag. Vi ses i nästa video. Som ska vara The Sims 3. Hej då!